Vi ska i de två kommande övningarna titta på det här med talböcker och nya mediawebben Legimus plus appen Legimus. Legimus.se är ju myndigheten för tillgängliga mediers nya mediawebb där man kan söka och ladda ner böcker bland annat. Till skillnad från den gamla katalogen så har man här strukturerat upp mediawebben lite beroende på vilken kategori man tillhör. Säkert har många av er redan använt er av legimus.se, men jag tänkte vi skulle ta en liten snabb rundtur på mediawebben här. Som ni ser här högt upp på sidan så finns det då olika flikar. Bland annat så finns det en flik som heter låna ladda ner. Och här finns då mycket information riktad till låntagaren. Där man kan få reda på om man är berättigad att låna talböcker. Och hur man går tillväga för att ladda ner talböcker. Här finns då information om hur man går tillväga, vilka nedladdningsalternativ man ska välja och så vidare. Och längst ner på sidan finns då mer fördjupad information ihop med filmer om de olika nedladdningsalternativen. Det finns en flik här som heter söka också. Där finns då information hur man går tillväga för att söka. Och längst ner på denna sida finns då en teckenförklaring till de olika mediaformerna som finns i katalogen. Och det är då talbok, alltså talbok enbart ljud. Talbok, text och ljud. Där får man då hela bokens text. Samtidigt som man får uppläsningen av boken. Det finns punktskriftsböcker. De här går ju naturligtvis inte att ladda ner. Det finns något som heter e-textbok. Inte att blanda ihop med e-böcker. En e-textbok, enkelt uttryckt kan man säga, är ett dokument speciellt anpassat för att fungera ihop med skärmläsare. För personer som använder en punktdisplay, alltså punktskriftsläsare. Och sist finns då bok på teckenspråk. Det här är då en videofil egentligen. Så ska man ladda ner en sådan här bok så är det att tänka på att man måste bränna ut den på en DVD-skiva och inte en CD-skiva. Tittar vi vidare här så finns det då en flik som heter tips och artiklar. Och här har vi då olika artiklar och det finns även lästips här. Tittar vi i vänsterkanten här så finns det någonting som heter topplista. Och det är ju baserad på hur många nedladdningar som har gjorts av boken. Tittar vi vidare i bland flikarna så finns det en flik för bibliotek. Och här finns då all information riktad till bibliotek och biblioteksanställda. Bland annat finns det information om att förmedla lån. Och det här är ju bra information om vilka som är talboksberättigade och vilka det inte omfattar. Tittar vi ute i höger så har vi någonting som heter hantera användare. Det här är ju en länk till den databasen där man har sina registrerade låntagare som egen nedladdare. Där kan man då administrera
sina användare där. Förutsatt att man är så kallad registrator. Alltså att man har rätt att registrera låntagare. Det här har ni säkert någon på biblioteket som är, men det är inget som hindrar att man är flera stycken och egentligen så många som möjligt har den här möjligheten att registrera låntagare. Tar man vissa grupper av låntagare som lånar talböcker så har de ju ett visst motstånd att komma till biblioteket. Kanske på grund av tidigare dåliga erfarenheter med bemötande och så vidare, många år tillbaka. Därför är det bra att man kan ge den här servicen att registrera en låntagare för egen inladdning så snart som möjligt och slipper att hänvisa låntagaren till någon annan dag eller vecka. Så här ser det ut om man klickar på den länken och då ska man logga in här med sitt personliga registrerarkonto. Det finns då också en flik för om man är student där man kan få information om vilket stöd och service man kan få som student. Och slutligen finns det också en barnflik. Och det är ju till barnens bibliotek. Där man får lättläst information om det här med talböcker och vilka böcker man kan låna. Och det är även där speciella boktips riktade till barn. För att kunna nyttja alla tjänster i Legimus-webben så ska man logga in och det gör man högst upp i högra hörnet. Och det här kräver ju då att man är registrerad som egen nedladdare eller att man har ett förmedlarkonto på biblioteket. När man blivit registrerad så första gången är ens användarnamn ens egen e-postadress eller den adressen man angav när man blev registrerad. Och sen ett lösenord som man får via mail från MTM. Första gången man loggar in uppmanas man då att ange ett användarnamn som inte är ens egen e-postadress. Och anledningen till detta är då att när man väl har loggat in så kan man lämna omdömen och kommentera boktips och så vidare. Och då kanske det inte är så lyckat att det står ens e-postadress på de här kommentarerna. Som ni ser här så har jag loggat in och jag har ett användarnamn där uppe som står bredvid logga ut. En central funktion i den här mediawebben är ju förstås sökfunktionen. Och det här sökfältet följer alltid med oavsett var man än är i mediawebben så har man tillgång till sökfältet här. Det som är nytt till skillnad från gamla katalogen är att man under tiden man söker får sökförslag motsvarande Google-funktion. Långt ifrån 100 men kan ändå vara bra vid vissa tillfällen. För många grupper kan det ju vara svårt med vissa av författarnas namn. Jag söker här på Zizek och scrollar sedan ner. Hittar då författaren som jag var ute efter. Klicka på länken här. Får då fram de böckerna som den här författaren har gjort. Och om jag klickar på titeln här.
Så om jag nu är inloggad så får jag fram de här nedladdningsalternativen här. Det här lite beroende på om man använder en iPad eller en iPhone eller en mobil Android eller mobil surfplatta, så ser det annorlunda ut. På en mobilenhet får man enbart det första alternativet, ZIP, att läsa i mediaspelare eller i appen Legibus. Det är det enda som syns på en mobil. Tyvärr är det inte så om man använder en surfplatta, utan då får man alla de här fyra alternativen precis som man får i en dator. Men oavsett platta eller mobil så är det det första alternativet man ska välja, och sen så väljer man hämta. Och då får man ett meddelande om att den förbereds för nedladdning. Och här är det viktigt att man inte är otålig och klickar flera gånger utan att man avvaktar här. Ytterligare ett meddelande kommer upp att boken är klar för nedladdning. Klickar OK där. Då dyker det upp en länk här som jag kan klicka på för att ladda ner boken, och först då börjar själva nedladdningen av boken. Lite beroende på storlek och vilken internetuppkoppling man har så tar det tid det här. Och det kan, i början kan det vara svårt att få någon indikation på att nedladdningen verkligen börjar, men som ni ser här uppe i adressfältet så börjar det bli en blå stapel. Är man för otålig i det här läget och klickar flera gånger på länken ladda ner, så kan det hända att man får både 3 och 4 böcker av samma titel. När nedladdningen är klar så kommer den här rutan upp, och här har jag då förutsatt att jag har laddat ner appen Legimus, det här valet att öppna i Legimus. Jag har också ett val att öppna i andra appar som klarar Daisy, om jag nu har några sådana installerade. Jag väljer att öppna i Legimus. Och hamnar i Legimus appens bokhylla. Men som ni ser här då så har fortfarande inte boken hamnat i bokhyllan. Utan då måste jag välja att uppdatera. Och det är ju den här pilen här. Då ser ni att boken importeras. Och så har den då hamnat i bokhyllan här. Och jag kan starta boken. Vid det här tillfället när jag laddade ner boken hade jag redan öppnat Legimus-appen. Men om man inte har den öppen och startar den istället, så kommer jag till den här bilden. Och i tidigare versioner blev man ju väldigt konfunderad över om man skulle behöva logga in med sitt nedladdarkonto. Det här är enbart avsett för de personer som är taltidningsprenumeranter och läser sin dagstidning, vilket man kan göra i den här appen. I version 3 kommer man att vara tvungen att logga in även om man laddar ner böcker. Och det är beroende på att då behöver man inte använda webbläsaren, utan då kommer man att kunna söka böcker inuti appen och ladda ner dem direkt. Men är man inte taltidningsprenumerant i den här versionen så hoppar man över det och kommer då till bokhyllan.